Jag är en av många som inte tycker om den nuvarande feminismen. Men i motsats till de flesta så är jag inte emot att ha nuvarande feministisk rörelse i västvärlden i sig. Utan det är snarare det de fokuserar på som jag verkligen inte tycker om. Mina lösningar är att istället för att stirra sig blint på själva statistiken och försöka förändra det med exempelvis kvotering och liknande, så tycker jag att man ska jobba mot de principerna som ligger bakom det som liksom har formats genom historien och normerna som har bildats. Och jag ska försöka nu ta 2 exempel. Det ena är det sexuella våldet och det andra är lönegapet. Enligt brottsrummet är 97% av alla som begår sexuella våldsbrott män. Och jag tror inte riktigt att det här stämmer, därför att jag tror att en kvinnas definition av att utsättas för sexuellt våld är bredare än vad den är för hennes man. Men man kan ändå se att det finns ett tydligt mönster. Kvinnor utsätts för betydligt mer sexuellt våld och män begår betydligt mer sexuellt våld. Men istället för att kalla det här för sexistiskt som feminister gör, så tycker jag man ska jobba emot de bakomliggande orsakerna som finns. Problemet i det här fallet är att en liten grupp andel män begår eller har en objektifierad syn av kvinnor. Och det är väldigt svårt att jobba emot, för det är något som har funnits länge och det skulle mycket väl till och med kunna vara biologiskt. Men den norm som jag ändå skulle säga är den mest bakomliggande till att det ser ut som det gör idag är den skönhetsfokuserade normen kvinnor har. Så jag tycker att den ska man jobba emot. När jag säger det så är det viktigt att tänka på att det verkligen är saker som gör skillnad. Att hålla på och klaga på att dataspel har kvinnor med lite för stora bröst är inte att göra någon skillnad. Det är bara ren himla censur. Utan vad jag talar om är exempelvis kampanjer mot smink och skönhetsprodukter. Därför att det både är dåligt för miljön, men framförallt ger unga tjejer en syn på sig själva att de måste vara så snygga. Det är inte det inre som påverkar, utan det är hur de ser ut yttre. Inte för att det ska vara en ursäkt om en våldtäkt begås att kvinnan hade smink på sig. Men det är ändå en sån allmän sak som jag tycker den feministiska rörelsen kan arbeta emot. En annan sån sak är att halvnakna kvinnor ofta används för att sälja produkter. Och jag är även för att man ska ändra Barbies utseende. Inte för att Barbie ska bli feminist, utan för att det ideal Barbie sprider till våra flickor är helt värdelöst. Och sen har vi då lönegapet. År 2016 var lönegapet enligt Medlingsinstitutet 12%, varav 4,5% var ett så kallat oförklarligt lönegap. Det lämnar en diff på 7,5% av lönegap som kan förklaras. Och varför det ser ut så finns det många olika orsaker till. En är att kvinnor väljer att ta mer lågavlönande yrken. Och varför det ser ut så vet jag inte riktigt, men jag tror det kan göra med att kvinnor bryr sig mer om andra människor i allmänhet än vad män gör. De bryr sig lite mer om sig själv. Och det är inte en norm som jag tycker man ska förändra. Utan det man ska förändra är de lönerna som de här yrkena ska ha. För om vi kollar in de 5 yrkena som flest kvinnor väljer. Vårdbiträden, förskolelärare, grundskolelärare, barnskötare, undersköterskor, hemtjänst, hemsjukvård och äldreboenden. Det här är alla tuffa jobb som verkligen behövs för att vårt samhälle ska fungera. Och både män och kvinnor som väljer de här yrkena bör ha hyggliga löner. En annan orsak är att kvinnor jobbar ungefär 85% av vad män gör, vilket även leder till att de får väsentligt lägre pension. Och jag tror inte att det beror på att kvinnor är slöare än män, utan snarare på att de har mer sysslor att göra i hemmet, vilket tar en stor del av deras energi. Att det ser ut så är väldigt naturligt historiskt, eftersom män var lite starkare och därför kunde göra lite mer fysiskt arbete på samma tid som kvinnor kunde. Medan kvinnor kunde amma och därför passade bättre att ta hand om barnen. Men de här normerna tycker jag att man borde ändra på. Och att dela lika på föräldraledigheten är jag väldigt mycket för.
Det handlar väl delvis om att inte begränsa individens frihet, men jag tycker att man kan ge ut stora belöningar till de som verkligen ser till att dela upp så att det blir 50-50. Sen tycker jag också att kvinnor ska inte behöva göra mer än 50% av arbetet hemma. Försök att leta upp en man som är villig att hjälpa till, och annars bli inte ihop med honom. Förutom att det här skulle minska det lönegapet som kan förklaras, så har det även effekten att vara bra för det oförklarade lönegapet och minska det också. Därför att skillnaden mellan det oförklarade lönegapet inom kommunal sektor är cirka 1% bara, medan det inom privata företag är cirka 7%. Och det är ganska lätt att se vad orsaken är. Om du anställer en kvinna inom ett viktigt yrke i företaget, så riskerar du att hon ska bli gravid och sen behöva ta hand om barnen till större del än om du anställer en man. Och om man ändrar på de här normerna och har handelskraftiga kvinnor som jobbar i princip lika stor utsträckning, då skulle inte det bli samma risk. Men för att det ska krävs ju då uppoffringar. Ni kommer att behöva arbeta med kvinnor. Men ni får ju möjligheten att göra det eftersom ni får mindre hemsysslor. Men vad ni gör nu är att se er som sådana offer för patriarkatet, som i princip kräver samma löner utan att ni ska arbeta mer. Samtidigt som ni mer eller mindre censurerar de som inte håller med. Och så länge ni gör det kommer företag att behålla sin mentalitet mot er. Och fortsätter ni med det blir jag nog tvungen att kalla mig antifeminist.